Tjena och välkommen till en ny video. Det här är då den sista videon jag har som är daily uploads. Eller det blir typ efter, alltså det här är ju egentligen 1 september måste det bli va. Jag gjorde ju daily uploads i hela augusti, så 31 dagar. Men jag gjorde också en dag innan och den här dagen då, bara för det var så jag passade mitt schema så att säga. Alltså så här hur jag tänkte ladda upp vilka dagar. Så då var det på fredagen innan tror jag. Jo men jag tror det var dagen innan. Och så nu, precis efter. Så då är det 33 dagar. Fan, jag tvättade ju de här precis. Det är ändå en fläck precis här. Ser man? Jag vet inte. Bruh, fuck sake. I alla fall. Så jag tänkte nu bara gå igenom lite så här. Bara, men hur var det? Liksom, var det kul? Var det svårt? Var det jobbigt? Bla bla bla. Och gå igenom hur framtiden ser ut så att säga. Kan börja med att lägga bort min mobil. Helvete vad höjd den är. Jag kan väl börja med att säga att daily uploads, svårt. Speciellt när man jobbar också. Så när jag gjorde det lite förrän, så när precis sista kvällen innan 1 augusti så gjorde jag färdigt min 10:e video. Så hade videor planerat här i YouTube, jag säger uppladdat, planerat till 10 augusti hade jag, sista dagen. Vilken video var det? Jag tror det var vloggen från när jag och mamma och dem var i Jönköping-trakterna och åkte högerhjulsbana. Och sen efter det så har jag planerat håll på och bla bla bla. Men jag har jobbat också, fått jobba lite mer än vad jag kommer göra i framtiden förmodligen och så. Ja. Men det är lite svårare att ladda upp varje dag när man jobbar också. Speciellt om man ska försöka göra en bra video eller lägga energi på en video. Då är det ännu svårare. Det har varit lite problem med att komma på idéer kanske och lite problem med tid. Man ska inte glömma att jag jobbar, har flickvän, tränar, fotboll, gym, har kompisar och så laddar upp videor och familj också. Så ja, det kan vara lite krångligt så kan man väl säga. Jag tycker ändå att det har gjort att det är ganska bra. Den här månaden har ändå gått ganska bra för mig. Viewsmässigt har jag verkligen dundrat bara så. Jag förväntas nå 5000 nu på hela månaden. Imorgon. Det är just, nej vänta, jo. Idag menar jag. Men jag kommer se det imorgon för det uppdateras dagen efter typ. Men så ja, 5000 i augusti. Dock inte bara från videon när jag la upp i augusti utan videor innan också. Så totalt views på hela kanalen i augusti, 5000. Men det är mycket mer än vi har haft innan, så det är, man får jämföra så va. Jag kommer lägga upp här vad jag fick exakt. Men 5000 och sen i juli hade jag typ 2-4 eller något. Så det är dubbla det. Och sen innan det hade jag kanske 1-3, 1-4 och samma månader innan. Men så ja, det har gått uppåt väldigt mycket. Jag vet inte om det beror på daily uploads eller inte. Jag tror det kan ha ändå gett mig en sorts push på något sätt här i algoritmen eller något, jag vet inte. Eller så är det att jag har gjort så många videor att det finns så mycket att välja på. Så det kanske så här, träffar folk som inte träffar innan eller något, jag vet inte. Men ja, det har gett mig möjlighet att testa nya grejer och få se vad som funkar, vad som inte funkar. Vad blir en bra video, vad vill folk se, bla bla bla. Massa sånt. Jag ser inte om jag är fokus eller inte, ursäkta om jag inte är det. Men framöver, jag har i alla fall tanken att jag ska göra 3 videor i veckan. Är väl tanken typ just nu. Och då har jag tänkt tisdag, torsdag, söndag. Framtida video kanske ni undrar om då. Det ska jag berätta för er. Jag kommer göra lite varierat med content som alltid liksom. När FIFA 21 kommer ut kommer reaktionen komma en hel del på det på Ultimate Team. För jag kommer bara sitta och gibba hela dagarna. Men jag tänker också göra gymrelaterade grejer, vloggar och lite allt i allo där. Liksom så här, saker som kan vara relevanta för kanalen eller som bara är allmänt kul liksom. Men lite mer mot gymhållet och vlogg och så. Jag har köpt 3 PBOs här. Crazy 8, Hitman, Kill the Gym och Off the Hook. Off the Hook har jag snackat om innan men inte gått in på. Jag planerar på att göra reviews på alla de 3. Jag har köpt dem precis på Ria också. Jag använder min länk så jag hjälper mig själv. Ni borde också använda min länk i beskrivningen för att hjälpa mig. Om ni ändå ska beställa liksom. Den här har jag testat innan, den här har jag aldrig testat. Men jag beställer alla de 3 så det kommer upp i sinom tid. Den här kommer upp först, Crazy 8. Den kommer upp denna veckan eller nästa vecka. Nej, förmodligen nästa vecka. Denna veckan har jag tänkt få upp ja, den här videon då först och främst. Sen kanske ett gympass och sen på söndag tänkte jag släppa en Nature or Not. Jag har några planerade personer att göra Nature or Not på. Tänker det är populärt, för mig i alla fall. Jag kan säga en av dem, och det är den som kommer på söndag. Det är Smile, eller Smile Now, eller vad han nu vill heta. Han har varit med i Paradise Hotel och han har gjort det ena eller andra och tredje. Jag vet inte vad han gör.
just nu är han typ en fitnessguru på sociala medier. Men jag har lite setback, så det kan bli lite problem. Min hårddisk som jag har alla grejer på, den här jäveln, den kraschade igår. Så all min skit försvann liksom. Och det är inte jättestort big deal just för mina gamla videor, det bryr jag mig inte om. Alla ljud och ljudeffekter och musik, mitt outro, jag vet inte vad som bilder jag använder, saker jag använder liksom i videorna. Allt sånt är borta för jag låg på den. Jag hade allt på den, för då kunde jag redigera på min dator här. Men jag kan också ta med, jag lånar den här datorn ibland. Det är inte min, men jag lånar den ibland och redigerar när jag ska till mamma. För jag kan inte ta med den där stora burken eller, som jag köpte från Amazon i Tyskland. Utan då tar jag med den. Och därför kan det vara bra, för då slipper jag liksom föra över allt jag använder. Men nu kan det bli så att jag får dubbla, så att jag har på den här datorn, för en extra hårddisk i datorn nu säger. Och så kanske jag får ha det i den också, och så uppdaterar den innan jag ska bort liksom. Men nu vet ni vad ni kan förvänta er från den här kanalen i framtiden i alla fall. Har ni gillat videon och vill se fler videos från Domma? Nej. Ja, men i alla fall, lämna en like, subscribe för future content. Se nästa video, hej.